Ja, den här bilden fick jag utav Helga Henschen när vi var på en turné i Västerbottens inland, utsänd av Författarcentrum. Och senare när min dotter skulle födas så fick jag en idé om att skriva en visa på det här temat. Och den visan är alltså 46 år gammal och heter Kajsa Stina 9 år. En miljövisa, tidig sådan. När jag blir stor finns fåglarna kvar då mor. Finns fåglarna kvar när jag blir stor. Och där vi bor ska blommorna blomma mor. Ska blommorna blomma, säg vad du tror. Kan man bada i vår sjö, vandra barfot på vår ö. Tror du sommaren kommer igen? Jag vet det ej, vännen min, men jag litar på dig, vännen min. Och jag hoppas och tror när du blir stor, solen lyser som förr, att inte fåglarna dör, att blommor blommar var vår, att gräset är grönt där du går, att ni som är stora då tillsammans ska ordna så att jorden får hopp på nytt, lever upp. En stjärna, en sol, en fjäril, en ros, en vind som är fri. Det är så det ska bli. En stjärna, en sol, en fjäril, en ros, en vind som är fri. Det är så det ska bli.